morgon! Idag är det tisdag och ja, jag har varit vaken en stund. Jag sitter och redigerar och grejer med datorn. Och idag, alltså idag är en jättebra dag. Idag på jobbet så ska jag vara med Inger. Jag var med Inger någon gång förra veckan också. Och jag tror det var typ tisdag jag var med henne. Ja. Och jag ska vara med henne idag också. Jag är supertaggad på det och är så glad. Inger är ju ändå en av dem som jag är tryggast med. För det är ju Inger, Anki och Louise. Eftersom att de har varit med typ hela tiden jag har varit på daglig verksamhet. Hon är egentligen pensionär. Det är därför hon inte är på jobbet så mycket. Nu så har jag suttit och spelat och jag har fått avsluta för att de kom upp och sa att nu är det morgon. Så nu ska jag gå ner och äta frukost och sen ska jag ta på mig. Nu så har jag ätit frukost, jag åt 2 knäckebröd och dricker vatten. Men nu skulle jag välja kläder att ta på idag, men jag vet inte vad jag vill ha. Nu så har jag tagit på mig och jag har tagit ut mina flätor, så nu ska jag borsta håret. Men jag valde faktiskt en magtröja idag, för jag ska vara med Inger. Och alltså det är lite kul för hon tycker inte om riktigt när jag har magtröjor, så därför har jag alltid den när jag är med henne. Jag tror jag ska ha min andra magtröja, bara för att den här ska jag nog ha. För den andra, alltså den är skön. Men det är skönare när, alltså, det är, alltså jag vet inte hur jag ska förklara. Men den här är lite tjockare, tror jag. Och jag fryser. Nu så har jag tänkt efter och jag vill ha den här rosetten. Så jag ska gå ner och fråga om hjälp. Men jag ska också typ ta med min väska och sånt när eftertaxin kommer snart. Så jag tänker att jag lägger ner det i väskan, så ses vi igen på jobbet. Nu så har jag kommit till jobbet och jag fick hoppa av typ här ute vid vägen. För de håller på att greja och gräver och allting för de skulle göra det. Varför är det de gör det här? Var det för att det skulle bli större? De skulle göra någon rondell. Sån här, du vet, man kör runt så. Mm. Mm. För det inte ska bli så bökigt med taxibilar och så. Men de har låtit bli mitt träd. Ja. Men det är bara så dumt att de började nu. Kunde de inte vänta till vi flyttade i alla fall? Kan man ju tycka. Men det är liksom så. Allt kaos samtidigt. Ja. För Louise förberedde mig på detta typ innan sommaren. Ja. När jag typ började vara med Julia lite. Jaha. Då förberedde hon mig på det här. Och så kommer det nu. Mm. Nu så har vi gått morgonrundan och när vi skulle gå in så träffade vi Danny och Mia. De håller på och filma och ta bilder och så, typ vad man gör på en daglig verksamhet. För de ska göra det på typ... Halmstad kommuns hemsida. Ja, för att det inte var någonting så att människor kan läsa om vad en daglig verksamhet är och vad man gör där. Så de skulle fixa den. Så vi pratade med dem och ja, lite så här. Och nu har vi kommit upp och nu vet jag inte vad vi ska göra. Vi ska sätta kryss i alla fall. Så då ska jag kryssa där. Ja. Det var igår. Och sen där idag. Ja. Så. Så det är 1, 2, 3, 4, 5. Så om man inte räknar med dagen idag så är det 18 gånger kvar på det här stället. Alltså jag saknar Louise. Men alltså... Du har inte skrivit någonting, nej. Nej. Men jag saknar Louise för att hon slutar och allting ändras. Ja, men du... Var det prat om det innan hon slutade, eller? Mm-mm. Det var det inte. Allting kom samtidigt.
När var det hon slutade? Fredagen. Eller jo, jag fick reda på det på torsdagen och hon slutade fredagen. Jag vet inte vad jag... Jag började sakna Louise. Tror du gör det hela förmiddagen? Jag vet inte varför jag började sakna henne nu. Men det är varför vi pratar om henne. Mm, jag tror det. Ja, är det. Eftersom vi ska typ flytta och vi inte ska hålla på med sociala medier så mycket här och sånt, så har vi typ inte så mycket att göra på jobbet just nu. Alltså, inte som... Eller det har vi inte haft på väldigt länge eftersom vi inte har på med sociala medier här. Så jag saknar det jättemycket. Men vi sa att vi spelar lite skippo så får vi se. Men... Tio! Tio! Oj då! Fem, sex, sju. Åtta. Ja, nu ska jag. Nej. Tio. Nej. Elva. Nu är det inte. Mm. Nu så har vi spelat färdigt och Inger vann. Hon är jättenöjd för att hon inte brukar vinna. Men nu så var det dags för mat. Och det är jag inte lika taggad på. Makaron och korv, det tror jag de vet. Det är det jag brukar äta. Det var faktiskt Louise som började med att jag skulle äta det. För jag åt bara mackor. Jag saknar Louise. Fort du kommer äta. Kom. Ett tag åt jag bara. Jag saknar Louise. Jag behöver Louise. Nu får du vara nöjd. Men jag tror att jag är trygg med er. Och därför tror jag... Vet du att det, vi menar ju inte så. Jag tror att... Alltså... Vänta lite. Nu kan jag få lite bulle. Ja, visst får du bulle. Men herregud, det är väl klart att du får bulle. Ja. Vilken del? Den? Varsågod. Jag får smör. Ja. Jag tycker om bulle. Ja, men du får ju den också om du vill. Jag vill ha den gungande, jag älskar det. Ja. Men varför sa du ingenting sist? För att då vill jag inte ha. Nej. Idag vill jag ha. Och så får jag sådär lite ljummen. Vill du inte ha den med? Inte än. Nej, jag men jag spara den där om du vill ha den sen. Nu så har vi ätit och sen har vi suttit och pratat lite medan vi väntar på att maten ska försvinna. Nu ska vi gå ut till gungan. Nu så har vi gått ut och det var faktiskt rätt varmt ute och det är sol och allting. Men nu ska vi gå bort till gungan. Det var jättelänge sedan jag var där. Nej, det var det inte. Det var typ med Åsa. Så det var inte så länge sedan. Nej. Men innan var det typ varje dag, ja. Ja, då när vi varje middag liksom. Ja, då när vi började vara på. Var man, ja, precis. När vi oftast var inne och jobbade. Ja. Och behövde gå ut på rasten. Ja, och ibland mitt ja. I dagen också. Ja, nu är det ju mer att nu, alltså nu, för det mesta så är jag ju ute på dagen ja. Också. Men det var en sån här, komma ifrån och andas lite. Ja, när jag var med på ett annat sätt ja. Mellan. Det kanske blir så på det nya stället. Mm. Ja. För då skulle jag vara med. Då kanske jag behöver komma ut med också till en gunga. Så du kan hitta någon bra plats där som du kan... Där finns inte så många. Vi har försökt kolla. Ja. Så har vi kommit in och Åsa kom hit också. Så Åsa och Inge pratar husbilar. Nu ljuger du. Jag har inte pratat så mycket husbil. Nej, men lite. Det var det första du sa när du kom hit. Ni som är ute och cyklar så mycket är det ju perfekt att ha en husbil. Ja, vi har pratat. Ja, och titta, och nu börjar ni igen. Nu... Jag stoppar ner dig. Jag stoppar ner in. Den, ja, den behöver du inte ha, för det är så himla bra. Men nu måste jag avsluta för nu ska vi gå till taxin och åka hemåt.
nu så har jag kommit hem från jobbet och nu ska vi åka till Hallarna. För jag behöver verkligen pyjamas. Jag har 2 pyjamasar och den ena är sönder. Men nu ska vi åka till Hallarna. Mm. Nej, det vet jag inte. Det har jag gjort fler. Sådana byxor är sköna. Det var sådana jag trillade med på Glimmingehus. Hello Kitty! Kan du kolla hur den ser ut? Alltså det var ett tag när Hello Kitty var jättemycket. Då hade jag jättemycket Hello Kitty-kläder. Den var faktiskt fin. Fast brun tror jag inte jag kommer använda. Syn egentligen. Varför då? För att det är snyggt. Till vad? För att vara snygga va? Ja, men... Jag vet inte, du kan ha prövat till den här om du ser så. Det passar. Mm. Du ser här. Mm. Ja, det hade kanske okej varit bra. Mm. De var lite fina. Mm. De hade jag kunnat tänka mig att ha i mitt hår. Ja, det är såna tights. Det behöver jag ju oftast. Jag gissar på de här i min storlek. Jag tycker det är så bra när du kan. Vilka har du dem? Hur fan ska jag kunna få dem nu? Man har du bara skickat in. Och hon var mer skrynklig. Mm. Den här var ändå lite okej. Det är pyjamas. Nej, men den var fin. Jaha, du tänkte så. Men det var kort, eller det var typ så där bara. Det är lite gaming. Den var ändå okej. Den där var usch nej. Nej, den var konstig kvalitet. Mm. Det är bara ett nattlinne. Och den här hade knappar. Jaha, knäppt. Där var någon. Ja. Här. Men det är shorts. Du vill inte ha den. Och det är mjukt. Alltså, det är oftast den här affären som brukar ha pyjamas. Ja. Där vi hittar. Men vi får väl se idag. Här är... Titta! Titta! Det är som min popcornpyjamas fast nu är det annat. Jag har hittat min pyjamas. Såna, alltså jag vill ha fler såna här för de är rätt sköna att gå runt med. Ja, fast är dum för du sover inte i dem. Nej. Nu ska jag bara välja någonting. Mm. Det var svårt. Nappar. Nalla. Mm. Nu så är det dags för joggibus. Det är så gott. Ja, det är gott. Nu så har vi kommit hem igen efter att vi handlade och jag kan visa mina saker som vi köpte sen, men nu så var det dags för mat. Det blir nuggets och paprika. Det var det. Nu så har jag ätit, men jag tänkte visa det vi handlade. Först så handlade vi 2 tights för de satt ihop. Alltså, ja men de satt ihop så man fick köpa 2 stycken liksom. Men först var det ett par bara vanliga svarta. Men sen blev det också ett par de här. Det är typ ja, leopardmönster. Men jag blev supernöjd med dem. Och sen det vi var där för att handla. Det var ju pyjamas. Alltså, titta den här pyjamasen. Den var supersöt. Det var den här. Och så var det de här byxorna till. Och jag vet att jag tycker om den här pyjamasen. För att... Alltså, jag ska se vad den är. Den är här. Den är jättesliten, men den här pyjamasen. Det är från samma affär. Och det är ju typ samma pyjamas. Typ. Nu blev det den. Och innan var det den här. Den här har hål. Här. Och sen byxorna hade typ hål. Någonstans också. Men här är ju byxorna som hörde till. Så ja. Jag behövde en ny pyjamas.
Så det var det vi köpte. Och sen köpte vi även de här öronhängarna. Alltså de var jättefina med elefanter på. Men jag är supernöjd med det vi har köpt. Så den här pyjamasen kommer jag sova med ikväll. Sen kanske jag använder något av de här imorgon. Vi får se. Nu ska jag filma den här videon som ni kommer ha sett innan ni ser alla mina andra videos. Alltså de här vloggarna jag har gjort nu. Innan ni ser dem så kommer ni se en annan video där jag har förklarat varför jag tog en paus från YouTube. Och den videon ska jag spela in nu. Nu så har jag filmat och jag har även lagt över filmen till datorn. Så jag sitter med här. Och tänkte redigera den nu. För att jag tänkte att den skulle ut imorgon. För nu har jag vloggat 2 gånger. Och det känns ändå okej. Även om jag inte är supernöjd med vloggarna än. Att, ja men, denna idag är jag nog mer nöjd med än den i fredags. Men det känns ändå som att nu är jag tillbaka på YouTube. Nu vill jag verkligen det här. Så jag tänkte redigera den här videon där jag förklarar varför jag försvann. Som jag precis filmade. Så att ni kan få den imorgon. Och sen kommer jag börja vlogga igen. Och lägga ut videos onsdagar och söndagar. Så det är kul att vara tillbaka. Det är kul att prata med er igen. Det är kul att liksom få visa er allting. Nu så har jag redigerat, vi har gjort kvällsflätan, jag har fått min medicin och min nya pyjamas är på. Men nu så ska vi spela 500 och sen efter det vet jag inte. Men då tror jag vi skulle läsa och mysa i sängen. Men nu ska vi spela lite i alla fall. Ja, det blir fint. Då var du tvungen att ta den. Oh ja, när jag kommer att ta en kick in sen så blir du trött så kommer jag vinna. Jag har räknat ut det. Mm. Shit. Jag har räknat ut. Shit. Nu så har vi spelat klart och jag vann. Men nu har jag gått upp på rummet och nu så skulle jag i säng. Oj. Nu så skulle jag i säng. Vi ska läsa, alltså vi har börjat läsa den här boken. Den här boken har vi börjat läsa. Så vi ska läsa lite och ja, sen ska jag sova. Så jag tänker att jag avslutar nu. Men jag hoppas att ni tyckte det var roligt att se den här vloggen. Ni får jättegärna klicka på tummen upp, kommentera om det är någonting, dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!